Brogudden i Karlstad är en gammal industriområdet som ligger mellan centrum och vatten. Som har nu blivit en ny stadsdel med bostäder, skola, kafé, kajpromenad. Och som har en riktigt bra länk med vatten och kanalen. Där har Tengbom varit involverad från 2000 och själv har varit involverad från 2001. Och vi har ritat nästan alla bostäder i området från hyresrätter till bostadsrätter. Projektet Kanalstranden och Dockland har vunnit Karlstad arkitektpris 2 år i rad på de fina bostäder vi har byggt på Brogudden. Vad är speciellt med projektet är den unika Munich teknik som är en kombination av en fin röd tegel som varierar med en fantastisk nyans. Och det är en kombination med svart ståldetaljer på glas som gör en riktigt fin industriell känsla. Det kan påminna på ett sätt några bebyggelser som finns längs Thames i London. Jag bodde precis i närheten när husen byggdes. Och jag brukade cykla förbi varje morgon på väg till jobbet. Och det är riktigt den speciella relation jag fick med huset som var riktigt lyckats. Så vi har lyckats att få en riktigt givande samarbete med platschef och entreprenör. Och jag tror på den sätt vi har lyckats att få extremt bra detaljer på huset.